Ja, istället mors här då, och utifrån en vintur. Idag här ser vi lite vindalar. Och jag kom till första stället här nu. Lite halvseg sedan igår faktiskt. Lite väl tidigt att dra igång här. Men vi har kommit till det här stället i alla fall. Där borta, de som håller på med hunden där, det är mitt gäng här borta. Så nu ska vi snart sätta igång och testa lite goa viner. Så ser man får med sig något hem också. Hej!